Video på webben tycker jag är... Alltså film ger ett så omedelbart intryck. Vi fick ju 1500 träffar redan första veckan. Vi är ju väldigt vana vid informationsbroschyrer, text på hemsidan och sånt här vidare. Men det är någonting som rör på sig och då bara... Syftet med samarbetet med Video Brigade har varit att sammanfatta egentligen genom små reportage vad vi gör på våra nätverksträffar. Osminkat, opretentiöst och väldigt transparent. Vi blev uppringda av er för en tid sedan och jag blev presenterad ett ställe att gå till på nätet och då gillade jag det jag såg där. Jag såg möjligheter i det. Jag tyckte att det var väldigt... bra, disciplinerad och strukturerad process. Det är väldigt svårt att göra fel så att säga när man fick den så väl beskriven. Enkelt, seriöst och effektivt ur kommunikationsperspektiv. Och roligt. Det tror jag är en viktig del. Och i och med att det ligger på YouTube, det ligger på hemsidan, det sprids. Så tror jag att det absolut kommer att vara ett av de verktygen vi kommer att använda i framtiden. Jag är väldigt stolt över dem. Och så tycker jag att det blev riktigt bra filmer, kan jag säga det. Man gärna gör det.